Hej kära meditationsvänner. Ja, jag skulle ju kört en live klockan 12 idag i det här eventet. Det blev inte så, eller jag trodde jag gjorde en live fast den kom inte ut i eventet. Det kan vara så att, ja, jag vet faktiskt inte riktigt varför. Men jag tänkte då gör jag som jag brukar, jag kör det direkt i min sida istället. För här vet jag att det funkar. Så nu tar jag och kör den här live-meditationen som egentligen skulle vara klockan 12. Men det spelar ju ingen roll när den kommer. Och den här kommer också ligga kvar. Jag kommer hålla på i 20 minuter. Där fokus är att komma in i hjärtat. Och framförallt hur tiderna ser ut just nu så är det extra viktigt att stanna upp och hitta styrkan och kraften inom oss. Så jag ska ta och sätta på lite musik. Och den här musiken, den är lite speciell. Den har en frekvens på 432 Hz. Vilket innebär att den fokuserar på universums intelligens och vår själ och gör att vi kommer i balans i vårt hjärta. Så att det är vad den här musiken gör. Så börja med bara sätta bekvämt. Slut ögonen. Och så kommer vi hålla på i cirka 20 minuter. Så ta tre långa djupa andetag. In genom näsan. Och ut genom munnen den här gången. Annars brukar jag ofta säga att vi andas genom näsan. Men vi tar tre långa djupa andetag. In genom näsan och ut genom munnen. Då släpper spänningen. Fortsätt sen att andas i din takt, enbart genom näsan. Att andas genom näsan är mer hälsosamt än att andas genom munnen. När vi andas genom näsan så värmer vi upp luften och renar den innan vi tar ner den till lungorna. När vi andas genom näsan så lugnar vi våra tankar och stärker hjärtat. Vi ska nu ta och flytta vårt medvetande från hjärnan ner till hjärtat. Och det gör vi lättast genom att lägga en hand på hjärtat. Så lägg en eller två händer på hjärtat, vad som känns bra för dig. Och bara andas. Se om du kan förlänga andetaget. Kanske räkna till 4 eller 5 när du andas in och likadant när du andas ut. Låt andningen bli jämn och rytmisk. När vi andas lugnare och djupare så sänder vi signaler till vårt parasympatiska nervsystem som är vårt lugn- och ro-system om att kroppen kan slappna av, att den kan återhämta sig, repareras och stärkas inifrån. Känn din andning. Känn hur mage och bröstkorg höjs och sänks när du andas in och ut.
Ta nu och fortsätt att andas i samma takt. Men istället för räkna så byt ut det till något av fyra ord. Till exempel kärlek, tacksamhet, glädje eller medkänsla. Så upprepa något av de här orden om och om igen. Till exempel kärlek, kärlek, kärlek. Eller glädje, glädje, glädje. Eller medkänsla, compassion, om och om igen. Den här övningen kallas för hjärtkoherens. Vi balanserar hjärna med hjärtat. Gör man den här övningen i 3 minuter så har den effekt i 6 timmar. När vi andas och boostar vårt system på detta vis så ger vi signaler till våra kromosomer. En del inne i våra kromosomer kallas för telomerer. Telomererna skyddar vårt DNA. Och det visar sig att långa telomerer är lika med långt och hälsosamt liv. Medan korta är det omvända. Och det som är intressant här det är att vi faktiskt kan förlänga våra telomerer genom bland annat den här övningen. Genom att fortsätta boosta vårt system med kärlek, tacksamhet, glädje eller medkänsla. Känn hur den här goda känslan sprider sig i hela din kropp. Känn hur den här känslan sprider sig ner i dina fötter. Boosta ditt system med kärlek, tacksamhet, glädje och medkänsla. Föreställ att den här känslan går ut i dina armar. In i varenda liten cell. Nu fokusera på kärlek och medkänsla och fokus på ditt hjärta. Och föreställ dig att våra hjärtan kopplas samman och sen strålar vidare till våra nära och kära. Så vi ger dem kärlek och omtanke, medkänsla. Och hjälper dem, boostar dem.
föreställer nu att den här energin från vårt hjärta, kärlek och medkänsla, går vidare till alla de som är drabbade i coronan. Ge dem kärlek, omtanke, trygghet. Hjälp dem i dessa svåra tider. Föreställ dig sen att din energi, att vår energi från våra hjärtan går vidare och hjälper och supportar all vårdpersonal. Alla som hjälper till under den här tiden. Och se till att saker och ting fungerar. Föreställ dig nu att din energi från ditt hjärta går vidare till alla människor på hela jorden. Och hjälper, supportar dem. Kärlek och trygghet. Till alla som behöver. Alla människor på hela vår planet. Föreställ dig nu att energin från vårt hjärta, kärlek och omtanke sprider sig till alla djur. Djur som går på land, djur som är i vatten, djur som är i luften, under marken. Till alla djur på vår planet som behöver vår kärlek och omtanke. Att den energin sprider sig till dem och ger dem styrka och kraft. Föreställ dig nu att kärleken och omtanken från våra hjärtan sprider sig till alla växter, alla träd, gräset, skogen, vattnet. Föreställ dig nu att vår kärlek från våra hjärtan går in i moder jord och stärker henne. Supporta henne med vår kärlek och uppskattning. Föreställ dig att det finns ett kristallhjärta inne i centrum av jorden. Moder jords hjärta. Ett vackert, rosa kristallhjärta. Fyllt med kärlek. Och det här hjärtat
det sprider sig, eller energin från det här hjärtat sprider sig sen upp till våra fötter. Kärleken från Moder Jord går upp i våra fötter som ett livselixir. Ger oss styrka och kraft. Kommer upp i våra ben. In i knäna. Upp över låren. Och vidare upp i höfterna. Fortsätt upp i ryggen, in i kotorna, in i musklerna, som ett livselixir med styrka och kraft. Fyll hela din rygg. Gå vidare upp i magen, in i tarmarna, stärker dem. In i magen, bukspottkörteln. Lever och galla. Vidare in i hjärtat och lungor, stärker alla viktiga organ. Ut i våra armar, överarmar, armbåga, underarma och händer. Fyll hela kroppen. Det här livselixiret går vidare upp i hals och nacke. In i käkarna, i tungan. Kinder, panna, bakhuvud, in i hjärnan, hjärncellerna, stärker hela kroppen med kärlek och omtanke och trygghet. Sitt så här en liten stund i kärlek och trygghet. Allt är bra. Allt är som det ska. Ta ett långt djupt andetag och vi ska sakta börja komma tillbaka. Sakta väcka kroppen igen. Så du kan släppa handen för hjärtat och börja röra på fingrarna. Röra på fötterna, tårna. Låt huvudet gå från sida till sida. Sakta väcka din kropp igen. Sträcka på dig. Kanske gäspa. Ta din tid och kom sakta tillbaka. Mm.
Och så sätter du ihop händerna ovanför vårt huvud. Och sen ner med tummarna mot pannan. Där fokus är att koppla upp oss på vår inre visdom, vår högre visdom. Så att vi kan fatta visa beslut. Gå sen ner med tummarna till munnen. Där fokus är att tala vänligt till dig själv, till andra, om andra och till andra. Gå sen ner med tummarna till hjärtat. Där fokus är att ha modet att följa din väg, hjärtats väg. Tack så mycket. Namaste. Och jag önskar dig en fin dag. Och du får jättegärna ge mig lite feedback på detta. Skriv i kommentarerna. Och kom gärna tillbaka och gör den här meditationen om och om igen. För att stärka den nu när tiderna är lite upp och ner. Jag önskar dig allt gott och ha en fin dag. Ha det så gott. Kram, kram. Hej, hej!